Hur väl minns du de här händelserna från 76? Jag minns dem för bättre än Aftonbladet i alla fall. Ibland är det så att det finns ju de som har så svårt att ställa sätta till Carl Bildt, men då ska man ju vara lite bättre på fötterna innan man ger sig in i detta. Det är ingenting för, nej, ingenting för nybörd. Bra, Carl. Bra. Tack så mycket.